Det andra handlar om det som NSPO lyfter nu med IOP-er. Det finns alltså metoder för att samverka på lika villkor mellan det ideella och det offentliga. Och här tror jag, eftersom möjligheten finns, det finns lagstöd och så, så handlar det mer om att vi måste sprida kunskapen och våga få kommunpolitiker och andra att våga göra det här. Och vad är då fördelen? Jo, det är ofta det civila samhället, de ideella föreningarna som upptäcker problemen först. De är på något vis känselspröt på ett annat sätt än vad det offentliga kan vara. Miljöpartiet har varit med och drivit igenom att regionen ska öppna upp för nya IOP-er, och vi kommer fortsätta att arbeta med att förbättra de idéburna verksamheternas möjligheter att verka. Sen den nationella strategin för psykisk hälsa och suicidprevention behöver också innehålla krav på just brukarinflytande. Det har ju handlat väldigt mycket om hur ska vi få in pengar, behålla den här personen. Vi skriver de här projektansökningarna. I år gäller det här temat, känner ni igen er. Vi skriver dem och så vidare. Va? Det här är otroligt. Det tar väldigt mycket resurser. Bättre att öka så att säga, grundbidraget betydligt mer så att organisationerna kan verka i sitt grunduppdrag.